Jo! Julien och Rickard Gubbe här och i dagens video så... Familjen! Familjen! Okej, nej jag ska. Men det här är kross. Nej, men det här. Kommentera om ni har märkt någonting nytt med mig. Nej, det har vi inte. Du är lika retard. Vad fan? Jag har nya skor! Jag har nya skor! Okej, idag hade vi tänkt att göra en grill battle. Globby! Versus Grey! Vi kör lite sampedrickor fast vi har lite fattigare grejer. Är det en Weber? Jag vet inte. Och om det inte är en Weber så är det inte sampedrickor. Nej, det är sant. Fan. Men vi... Vad fan är det här för grejer? Det är ingen märke på den. Ja, men vi måste gå och köpa massa... Vi måste gå och köpa ingredienser för att köra en hamburgare battle och köpa kol. För det har inte jag förberett. Så nu drar vi. Wow! Wow! Ja, men nu går vi och köper hamburgare. Är det... Vänta, jag har en fråga. Ja. Är det? Okej, vänta, vi låter dem svara, okej? Okay? Vi låter er svara. Ja. Kommentera där nere, kommentera svaret. Är det egentligen så fel? Är det ens fel? Så här, han är ju ändå nice. Bryt. Awi mawe, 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 awi mawe. Det kommer lätt bli utsparkade. Ej, ej, kladd du på tv? Yes, yes. Jag vad ska du göra nu? Nu har du chansen, nu har du chansen. Hur fan ska jag komma hit? Nej, kladd, nej. Men vi är inne på Hemköp nu. Yes. Grej där borta och spanar in lite ingredienser. Spana några kossor. Så jag tycker vi häng med så hoppar vi lite grejer till hamburgarna. Yes. Men vilka bra ska jag ha då? Vänta, jag, de här bröden. Nej, de här ser bara. Nej, de här nej, banga dem. Max. Max igår, fast de här är god. Nej, men Sampe säger Max, ja, då kör vi Max. Ja, Sampe. Det här är Sampe tutorial. Vi ska testa Sampes ingredienser. Ja, det här är så här Sampe. Oh, Grey, vad gör du? Jag la ingenting där. Grey, vad gör du? Du vet att vi inte kan köpa sån här. Du har redan haft juice idag. Jag vill ha mer. Om pappa hade sagt att jag fick ha juice. Ja, men jag är inte din pappa. Mamma säger nej. Nej! Ja, vi har steg ett. Vi har hamburgare som går ut den 25:00. Inte det idag? Nej, det är 20:00 idag. Fem dagar. Okej, fuck. Vad ska vi mer då? Har du tänkt väldigt stort? Krem Freiche. Freiche. Det är så... Jag tänkte inte på va? Det är Deutsche Reiche. Jag är pappa här. Ni får... Lägg i vad ni ska ha. Okej. Ja, nice. Pappa, jag har alltid velat prova brunsås i min burgare. Brunsås, pappa! Ska ni ha ost? Pappa, Sampe säger Ica Basic ost. Men det här är Hemköp. Men, vad gick vi till Hemköp, pappa? Ja, ni får vara tysta. Ja, lägg i ost då. Här i. Okej, men vi behöver väl bara en. Ja, vi behöver bara en. Så, ost. Nu går vi vidare. Hur tror du början kommer bli kattklad? Väldigt äckliga. Men det är ni som lagar dem, ni är äckliga. Jag vill ha gnocchi på. Det här var inte schysst. Nej, alltså jag kommer inte ens. Jag kommer på riktigt inte filma mer. Vill du ha Doritos spela med er? Doritos? Ja. Ja. Kom. Kör. Aj. De här lite super hot chili Doritos. Det där är fett gott. Vi tar de här så får ni lite extra. Yeah. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag kan inte ha fan. Hittar ni jävla salladen? Jag hittar den. Nej, Grey. Grey, vi kan inte. Men kan vi ta lite? Okej, okay, vi tar den. Ja, Grey, vi klarar det.
Grey, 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 Grey. Ring mamma. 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 Ja, pappa säger att vi inte får någon jävla juice. Köp juicen, annars kommer mamma kolla inte här, fucka kolla dig mer. Kolla. Så här brukar jag göra mot mina barn, kolla. Mamma börjar jag brukar dropkick. Mamma gråter, pappa. Nej. Du får inte slå oss. Du får inte slå dina barn. Fuck you. Här, vi tar här är nöt. Hur mycket vi behöver typ bara så här. Nöt. Vi köper den här. Den här ser fin ut. Vi kör. Vi köper den. Ja, pappa. Okej, nu ska vi ta vår sista ingrediens. Den här. Ja. Nej, nej, vad fan är det här? Jag vet inte. Här, vi tar den här som god. Jävlar vad rädd jag blev när jag landade. Vi köper den här. Vi kör. Kan vi göra ett socialt experiment? What? Tror ni om jag dör på golvet här, tror du folk kommer bry sig? Nej. Prova, prova. Men om... Nej. Bara lägg dig på golvet och se om de bryr sig. Ingen bryr sig om dig, Birk. Alltså ingen bryr sig. Inte ens vi. Det står folk här över hela rummet. Ingen bryr sig om att du är död. Ja, Rip Grey. Ska vi rädda honom? Grey, vad gör du? Grey, du kan... Nej! Jag, du kan inte köra över mig! Ja, men nu har vi köpt alla grejer. Lite dorit och lite smått och gott. Donuts! Donuts till Globby för att han var hungrig. Vad gör du? Du är redan galen! Jag tror du blir lite ad-based här. Ja, nu ska vi dra hem, hejdå! Hon är katten i trakten, hon lyser upp hela natten. Det är plus ett, hon kan matten. Hon är inte fin, hon är vacker. Hon är inte goish och behöver inga ögon i nacken. Men om hon kommer att testa, då jag får ner han på backen. Hon och jag är som jag och min glock, babe. Det finns inga andra, baby, det finns inget stopp, nej. Hon är som Asia som suttit blir en cocktail. Hon har fått Benim att fastna svärd och hon har fått mig. Du och jag kan slösa tid, du och jag kan röka weed. Folk de matar på mig för att Benim kan förstöra beats. Tror mig kan förstöra liv, kommer med min mördarbil. Man är kom om du vill köpa keys. Okej, nu är vi här, vi har börjat grillen och jag tände en tidning. Jag vet inte om det är så man gör, men vi hoppas på det. Jag tror det är så man gör, ja i alla fall, nu kör vi. Vi kommer ju bränna sönder vår... Wow! Yeah! Och där är Christian, feature Christian, Christian on the game. Ja, vi har fixat, eller Leo och Globby har fixat köttet här. Så nu ska vi lägga dem på... För jag har äran att börja? Ja. Vilken var minions? Spränger dem. Den här ja. Var större. Snyggt. Ja, bra. Ja, jag lägger bra på Grace, han är bakom kameran för vi är för lite folk. Har vi en sån, vet du det? Varför har du den här? Jag vet inte, jag är glad. Alltså, vi behöver en grill. Jag glömde att vi har en grillpinne. Fan. Har vi någon sån? Ja, men vänta, hörni, jag har en announcement. Ja. Jag måste gå nu. Min manager ringde mig och han sa att han sov. Min manager sover och det var så här. Det är en snubbe som ska edita min video och han vill ha betalt och min manager svarar honom inte för han sover. Vänta, och... vad heter din Ben Mitkus, alltså, ja, något sånt. Ja. Men, så... men vet du, Christian här ska, ni vet vem Christian är. Representera mig bra. Ja, Robin ska. Han ska representera mig bra. Ja, jag är inte bra. Just det, vi måste ju vända på dem. Fuck. Ja, nej, men hejdå! Hejdå! Ha det bra! Hejdå, Globby! Hejdå, Grey! Ja, vad ska du? Hejdå, allihopa! Vi får ta en sån här! Vi får ta en sån här stift! Ah, vi får inte ta plast, bror! Vi har ingen annan! Har ingen metall? Nej! Vi får köpa det, det blir bra! Okej, hej och välkomna till Greys matlagningsprogram. I dagens avsnitt ska vi laga hamburgare. Jag har en... Fick du lite... Åh, jävlar! Du ser här att det är fint kött, det är... Ja, det fick grillrand. Grillmärken? Ja, nu ser man inte ens, vad fan gjorde jag sådär för? Som min gamla pappa brukar säga, jag gillar min hamburgare som jag gillar min fitta. Alltså, den ska vara mycket kött. Alltså, ni får vända på den där också. Vad är det här? Det är hans hamburgare, det är hans problem. Vi ska kalla er... Vi ska kalla er för Samp Pros. Oh! Jävla coolt! Den är inte lagad till. Nej, det här var inte bra. Som vi ser att den är inte perfekt. Nej, det är den verkligen inte. Han slår den, det funkar.
så kan man göra. Fan, är det en jävla pussy man slår med? Ja, men vi ska vänta på att det här köttet helt enkelt blir klart. Så kommer vi, återkommer vi. Okej, vi ska lägga på ost nu. Det ska vara dubbelost på dem, eller hur? Det är Grey som lägger på dem. Det blir fan asmunkt. Fan vi hatar som, eller fan vi hatar vinter nu. Det blir fan, man kan inte filma någonting. Men ja, det här blir Sampe edition epic time. Fan, det blir asmunkt. Fan vi hatar. Shit, jag får blipa det där. Ost är glad. Åh, vad coolt, jävla coolt det såg ut här, kolla. Hoga chaka. Det ser ut som en Netflix här bra som man kan sätta på så sample. Ja, typ den. Är det dubbelost? Ja, dubbelost. Du är inte den snabbaste ostaren i ostlandet. Jo. Det roliga att skulle vara en competition mot varandra, men ni får teama för att det här går så jävla dåligt. Jävlar! Skynda du sämst! Jag filmade i, fan, det har tagit över 2 minuter för dig att sätta på osten. Vill du trada? Och jävlar! Den är ju galen! De är typ klara nu, helt ärligt. Ta bara någon. Fan vad nice. Vänta, ska se i närbild. Åh jävlar, han har ljusig. Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Det här är lite sampeburgare ändå. Klar. Ja, men då är det klart. Jag får lite extra. Min lök. Nej, det är min nu. Jag får ta saken i egna händer. Åh! Allt du gör! Åh, nej! Nej! Ja, vi får något. Det här är i fall Epic Burger Time. Den här Epic, här har vi Dorito-burgaren 3000. Den finns att köpa på christian.shop/merch. Och jävlar vad du pressar den. Ja, det är det man ska göra. Ja, vilken press. Nu är det fan en cheeseburgare, en krabbeburgare från Svampbob. Tänk vad Epic om jag aldrig kan balansera den typ. Kan, nej. Nice. Pressa bara som Christian. Nej, nice, det finns lök kvar. Lägg dem här då. Okej då, nu ska jag testa det. Var det här var Christian, för den är så här fuckad. För Christian failade med grillen. Ja, minuspoäng. Christian, den andra har ost på sig, vad fan. Du får minuspoäng. Fuck you. Och du representerar Robin, du kommer Robin bli besviken på dig. Men nu ska jag bestämma vem som blir godast burgar. Vi börjar med Grace burgare, så här ser den ut. Väldigt estetisk. Mycket smak, mycket smak, mycket löksmak. Vi fann bara på, det var den enda ingrediensen. Utom Doritos då, men... Mm, jag får en till tugga bara. Okej. Jävla rökiga de var. Undrar varför? Ja, du brände upp dem. Är här är Globbys burgare då, eller Christian. Globby slash Christian. Ja, okej. Okay. Yes, de tilade lite. Jävlar, den här var bränd. Käft! Det är smak. Det här var typ riktigt godare. Lerito, han var fan godare. Det var min burgare. Ja! Det var min burgare. Disappointa inte Globby. Alltså det var min burgare. Nej, det var min nu. Den var lite godare, helt ärligt. Nu ska jag inte. Tjena. Okej. Okay. Sverige, vi har ett resultat. Och vinnaren är då Globby eller jag. Nej. Åh, varför? Celebration. Varför ska jag alltid förlora? Man måste ju alltid vara taskig mot mig. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Sluta filma mig. Kalla det på TV bara. Jag vill gå ut. Okej då. Jag vill inte vara här. Ja, men nu.